Jag heter Karin Andersson och kallas för Mamma Andersson. Jag är tillfrågad att göra scenografin till en teater eller opera som sätts upp nu i sommar. Normalt sett så är jag målare. Den här teatern bakom mig, den har ett helt gäng med olika scenografier som jag har kunnat välja från. Så jag har kunnat göra ett urval som fungerar till storyn och som fungerar med min vision om vad man vill visa. Så jag har försökt att få mera neutrala och mera stämningsfulla scenbilder. Men det är en ganska stor variation. Det finns mycket humor i den också. Det finns bara ett teaterhus som Drottningholm i hela världen. Det här är världens äldsta fungerande teater.